Holmström från Alnö. Det är en ö också, precis som Åland Island. 74. Till höger är Persson från mig. Magnus Holmström kommer hit från Djurås. Nu behöver man inte ta färjan där i alla fall. Han har glas 88. Det är bra, Per! Härligt jobbat! Du ser snyggt fortfarande. Härligt! Bra jobbat! Det är bra, Lotta! Ser jättefint ut ju! Härligt! Ja, men det är ju snygg teknik fortfarande. Härligt!